med Pumpin' Blood. P3. Nu är det ju dags för morgonens andra önskelåt. Och då är det Kim från Göteborg som är med. Hallå Kim. Hej. Hej Kim. Hej. Äntligen hörs vi av. Ja, vi har längtat. Ja, du har längtat. Glada vi blir. Ja. Underbart. Ja. Vad har du haft för slags morgon? Jag började klockan 6 idag. Ja. Jag har drillat med min praktikant här idag. Och har du en praktikant? Ja, jag är konditor. Ja, är du konditor? Vad många roliga saker här. Dels att vara konditor verkar ju vara... Ja, du får ju väl kanske börja jättetidigt, eller? Ja, 6 börjar jag. Ja, jag jobbar i ett butiksbageri. Ja, okej. Det var ju inte så farligt. För det verkar så mysigt att vara konditor. Ja, Hanna, vi har faktiskt träffats en gång. Har vi? Ja. Vart då? För jag jobbar för en matvarukedja. Mm-hmm. Så vi träffades i Jönköping. Vi var så här... Ja, gud. Vänta, är det pinsamt? Varför tystar ni det här? Nej, okej. Okay, vi behöver inte gå in på det. Ja. Men det är sen när vi säger hej då så hänger du kvar så kan du och jag talas vid off air. Nej, jag kan berätta för dig, Martina. Okej. Okay, nej, det behövs inte. Hanna berättar själv. Ja. Ja, vad oerhört spännande. Men då kan vi gå tillbaka till ditt yrke. Ja. Vad har du gjort nu under morgonen? Vad har du bakat för någonting? Tårtor. Massa tårtor. Med din praktikant då, eller? Ja, precis. Jag har lärt honom att göra gräddtårtor och sådär. Är du hård? Blir du skrikig och pekar med hela handen ibland? Och bara, hör du, nu har du vispat grädden för hårt. Eller något nej, sånt. Det skulle jag inte säga att jag är. Men ni har en ganska lugn praktikant, så det är... Ja. Men ja, det jag skulle säga om att vara konditor, det verkar, det är liksom en, alltså att komma till jobbet och få ställa sig och laga mat. Det är en liten en dröm som jag har. Mm-hmm. Att få stå i ett kök och liksom knåda en deg och grädda bullar och fixa, alltså det känns bara som att det är så roligt. Det verkar mysigt faktiskt. Jag håller med. Ja, men det är roligt att göra andra glada. Det är kul. Ja. Det är klart. Är det många som jobbar där då? Nu är vi 3 idag. Mm. Eller ja, 2 med och så praktikanten. Mm. Men det kommer en senare också, så vi har lite olika skift. Vad är det svåraste man kan ju, som du gör? Vad är det som är lite mer komplicerat? Jag vet inte. För mig känns ju inte någonting svårt längre. Men inte det vi gör här. Visst, jag kan inte göra allt, men ja. Jag vet inte. Men gud vad skönt. Men smörkräm har du koll på liksom? Ja, men det är... Hon hånskrattar. Ja, det gör hon. Ja, det gör. Men du, ja, låt mig säga så här. Den här praktikanten du har, vad tycker henne svårast att göra? Han är ganska färsk, så det är mycket att lära. Ja, allt är svårt. Ja, då är allt svårt. Men vad är din paradrätt då? Det kanske man inte säger i konditorvärlden, men din paradverk. Paradverk. Mm, jag gör... Sjukt bra brownies, måste jag säga. Alltså. Oj, gud vad härligt. Ja. Vad är det som är speciellt med dem då? Ja, men de är bara goda. De är liksom som en brownie ska vara. Som ska vara lite så här, ja. Lite kletig, men ändå liksom chokladsmaken. Vad är hemligheten för att få dem så där kletiga inuti? Och nej, kärlek. Det är kärlek. Det har jag aldrig fattat. Det har jag aldrig fattat folk säger. Man ska lägga kärlek in i att laga mat och sånt. Jag har verkligen inte fattat den grejen. Kärlek eller smör brukar de säga. Ja, för smör är ju lätt att lägga i. Men kärlek fattar inte jag. Men ja. Kan du göra morotskaka? Ja, det kan jag. Kan du göra hallonmuffin? Ja. Kan du göra pekanlängder? Ja, pekanpaj. Kan du göra... Va? Pekanpaj. Oh, vad gött. Kan du göra drömrulltårta? Ja. Kan du göra... Jag måste fråga en sak så här. Det är en tårta som jag åt när jag var liten som jag har fått för mig är sjukt god. Och sen så såg jag den på TV uppfattade det som att den hette Oscar den andra tårta. Finns det någon sån? Det gör det säkert, men det är ingen jag har riktigt har koll på. Jaha. Nej, det var någon gammaldags. Men nej, jag kommer aldrig få reda på det här. Nej, men vet du, den här veckan så gör vi semlor också. Va? Va? Ja. Nej, men är inte det fel? Vart är vi? Är det semlor? Vad är det tid på året? Det är helt fel, men det är lite tradition. Så vecka 43 brukar vi göra semlor. Va? Vad knasigt. Mm. Alltså, David, du har rätt. Förlåt. Nej, men hitta Oscar den andra tårta. Ja, det är mandeltårta med smörkräm, så att rent logiskt borde du kunna göra en sån. Ja, men då vet jag ju, nu när du säger det så vet jag ju ungefär. Spröd botten, smörkräm och flagad mandel. Men gud vad jag får för mig att det är någonting som jag har hört kallas för värmlandstårta.
Jaså? Nej men vänta, vänta, det har nog att göra med att jag och Karls pappa är från Värmland. Jo, jag, nej men förlåt mig. Ja, det är den tårtan men de kallar för. Nu blev det här bara förvirrat. Nu går vi in på din motivering istället här Kim, så det blir någonting gjort här. Du har skrivit om din chef. Ja, precis. Som ska sluta. Ja, han ska sluta och det är jättetråkigt. Du är jätteledsen för detta. Ja, det är jag. Vad ska chefen göra? Han ska ta sitt pick och pack och åka till Thailand. Nej, sa jag. Vadå, flytta dit? Ja, men han och hans sambo ska dit minst ett halvår. Jaha, så, men ska du få en ny chef då? Ja, det ska jag. Ja, har du träffat den nya chefen? Ja, det är inte riktigt klart än, men det blir. Åh. Nej, vad osäkert, men jag förstår. Då måste jag fråga, vi har ju pratat om Maska Yao i programmet. Har du hängt med på den? Ja, ja, okej, då vet jag vad jag menar. Har du, nu när du vet att din chef ska sluta och inte ens kommer befinna sig i landet, på vilka sätt har du haft som specialmaskningsknep under den perioden som han varit chef? Alltså, jag vet inte. Märker att jag ställer frågan så som att du har det? Ja, jo, men det har man väl någon gång. Ja. Men det är nog snyta på toaletten och inte gå på toaletten egentligen. Bara sätta sig där på tålocket. Men jag tänker mig att man bara kan stå och röra i en bunke också. Helt planlöst hur länge som helst. Det borde man kunna göra och bara, nej men jag får fullt upp här. Eller säga att man väntar på att något jäser. Den skär sig, vet du. Den skär sig hela tiden. Man måste röra. Ja, det borde finnas tillfällen. Ja, jo, det gör det faktiskt. Hörru du, Kim, vad ska vi lyssna på för låt tycker du? Det blir Oskar Lindros genom eld. Ja, det blir det. Ha en fin dag. Det var kul att prata med dig. Ja, men detsamma. Ha det jättebra. Hej! Hej då! Oskar Lindros med Genom eld i morgonpasset i P3. Det var Kim från Göteborg som hade önskat. Hon hade ju då gått in på vår hemsida och fyllt i önska en låt, plutten. Plutt? Som jag numera säger, för det är en grön plutt som man klickar på. En plopp eller en plutt? Nej, en plutt. Eller en knapp? Det kan vara knapp, kan vara plutt, men inte plopp. Okej. Nej. Och där tycker vi... märke som vi inte får säga. Nej, där får man inte säga till exempel jag älskar, ja, inget sånt. Men man får gärna gå in och önska låtar på vår hemsida. Vi tycker det är himla trevligt att få pratas vid. Ja. Det är så sällan vi får prata med folk. Och såna här utarbetade motiveringar som är lite roliga att läsa också. Ja, det är väldigt bra. Nu hände ju det sig under låten här att alla blev jättesugna på tårta och fika. Och vi har liksom suttit, eller vi, någon har suttit och googlat bilder på goda tårtor. Ja, jag kollade någon... upp den här Oscar den andres tårta. Ja, det är ju den som min svärmor kallar för Värmlandstårta som hon brukar göra. Jag undrar varför. Men jag tror att det är för att min svärfars familj var från Värmland. Den kanske har dykt upp, så har de döpt om det. Uh-huh. För det där säger vi Värmlandstårta om. Och hon, den är jättegod. Och jag tyckte mig höra någon säga att den skulle baka och ta med sig. Ja, jag tyckte också jag hörde någonting sånt. För vill du här imorgon, David? Jag är här imorgon. Mm. Du är också här. Kodjo är ju inte här den här veckan, för han är på resa. Han är ute och reser. Ifall folk har undrat. Men då funderar jag på, för nu är också min mamma här hälsa på. Och som sagt, jag kan liksom inte tänka, det är det mysigaste jag vet, att få stå i ett kök och laga mat eller baka ihop med någon, alltså som hon gjorde då, Kim, konditor Kim. Ja. Så att jag funderar på om jag inte ska engagera mamma i att vi gör en Oscar den andre tårta. Engagera ikväll. Mamma. Jag tycker att det låter som en jätterolig grej för er att göra, för det första. Ja. Eller hur? Vi tycker att det verkar kul för er att ni har så mysigt och roligt. Och sen så kommer ju ni bara orka provsmaka, och då kan ni ta med ju resten hit i morgon bitti. Ja, men jag kommer ju inte komma med en tårta som någon har varit och nalla på. Kommer du inte? Nej. Tror kommer du inte? Helt... Så mycket yrkesstolthet har jag. Har du den självdisciplinen? Om jag nu hade varit konditor. Så vi kommer få se en homogen tårta imorgon? Eventuellt. Ja, det kommer du få. Gud, du kommer få se en homogen, klassiskt elegant mandeltårta med smörkräm, nougatkross och marsipanros. Uh-huh. Nej, kanske inte marsipanros. Jo, kanske! Oj. Det kan man kanske köpa på affären. Det kan man säkert köpa eller på affären. Eller så får jag ställa mig och snida ihop en jävla ros. Ja, det ska bli inte vara någon marsipanros på den där egentligen. Men det är lite freestyle alla Hanna. Freestyling. Oscar alla Hanna. Rock a microphone. Gud vad jag redan nu ser fram emot imorgon bitti. Det är ju alltid... När man får börja dagen med något speciellt. Men vad ska jag fixa då? Ja, men du behöver inte fixa någonting. Ja, men någonting. Du ska bara komma hit och vara härlig och glad. Och äta tårta. Och äta tårna. Tårna. Äta tårna. Ja. Jag skulle vilja påstå att du redan har bidragit till en sån bra morgon. Du gjorde ju våfflor. Ja, just det. Inför, vad då var det inför sommarlovet? Eller vad var det inför? Var det inte bara att jag var sugen på våfflor? Ja, det var i alla fall någon slags avslutningssändning, tror jag. Ja, så kanske det var. Och det var, alltså när man får börja dagen med en sån liksom särskild frukost. Mm.
Det är så bra. Jag tycker bra. Ju faktiskt att vi har ju pratat om det här med att ha gemensam eller inte gemensam, alltså vi ska ja, just det. Turas om att ha med sig. Det har frukost, vi infört väl också. Fredagsfrukost. Ja. Ja, det är klubbat. Ja. Men jag tycker vi måste det, och jag känner den, vi sitter i den här studion och jag minns tillbaka liksom hur det var när vi var i vår gamla studio. Vi hade många upptåg. Ja, men ena dagen så kom Edvard Blom och gjorde pocherade ägg. Oh. Och andra dagen, alltså kommer du ihåg pirogperioden? Pirogperioden var underbar. Han hade en pirogperiod när hon gjorde pirog hela tiden och tog med massor. Och då fick man välja på tre olika fyllningar. Och Jonas snodde ju åt sig alla olika. Liksom. Ja, jo. Ja, det gjorde han. Ja, just det. Ja, just det. Och sen föråter dig på piroger så nu kan alla äta det igen, eller? Jo, det kan jag visst. Jag funderar på att återinföra pirogerna. Hade du ägg i dina piroger? Jajebus. Kokt ägg? Nej. Uh-huh. Jaha, nej, men i smeten har jag ägg. Nej, jag tänkte mer i som fyllning. Jag tror det är kanske något chilenska piroger eller någonting sånt. Då har de kokta ägg i och köttfärs. Sådana har jag också ätit. Oh. Det låter ju gott. Det är gott. Ja, det är jättegott. Jag kanske ska göra lite piroger också. Ja, jag står bakom det också jättemycket. Varsågod. Fan, vad mysigt att baka piroger. Vad mysigt jag ska ha det idag. Martina, alltså, är det något annat de små glädjeämnena i livet som man måste ta tillvara på. Ja. Det kan inte vara stora penseldrag hela tiden. Precis, det är de små grejerna och tillsammans med din mamma. Gud vad mysigt, lyck hos dig. Mamma, nu boka inte in något annat. Får gå till affären och handla du nu lite ingredienser. Ja, lämna hon hemma så hon tränar sig. Daniel Adams Ray med Precis som jag i morgonpasset i P3. Då var det väl klubbat och klart att du ska hem och baka. Både det ena och det andra. Det är klubbat och klart. Roligt, både för dig. Och för oss. Och för absolut. Vi har ju absolut inte varit någon motpol till de här grejerna. Nej, de här idéerna. Överhuvudtaget. Vi är jätteför. Vi blev vansinnigt sugna på, eller och hungriga på allt nu. Under, ja, visst blir man. Ja. Så det här ser vi jättemycket fram emot. Och det gör ju Charlotte också. Samtidigt som Charlotte blev lite besviken. För att det är Charlotte som ska ha första frukostfredagen. Ja, just det. Hon känner att redan nu blir svårt. Alltså, piroger och tårta. Det är svårt att toppa det. Men vi får ju se. Får ju bara tänka på vad du ska... Köpa någon guldsmycken kanske. Vad sa du? En dyr ring skulle jag vilja. Ja, precis. Då kan du toppa det. Det finns en liten morgongåva i varje giffel. Ja, det är ingen dum idé, Charlotte. Jag tycker inte det är en dum idé att den här fredagsfrukosten blir en tävling. Nej, men precis. Presenter. Ja. Och, nej, men tror ni hela den här mat i media eran kommer försvinna? Eller tror ni kommer vara kvar? Jag är ju glad som helst. Jag älskar att titta på alla de här matprogrammen som är. Det är en spännande fråga. Poker försvann ju. Det var ju överallt förut, eller hur? Ja, precis. Det hade inget intresse av, så det är ju glad att det försvann. Ja, jag med. Men just det här matlagningsgrejerna, tror jag att det kommer försvinna också på samma sätt. Det är ju verkligen, det eskalerar. Ja. Och man bakar och man, ja, det är liksom... Det känns ju som att det fortfarande eskalerar, precis. Ja. Jag tror inte att det kommer att försvinna, men det kanske tonas ner lite. Alltså det känns ju som att det är en del av våran livsstil nu. Ja. Att få inspiration från tv och liksom... Mm. Eller hur? Lika mycket som kanske mer än kokböcker egentligen. Att folk är så här, kollar på Jamie Olivers snabbmåltider. Alltså, jag älskar Jamie Oliver. Jag älskar honom, jag älskar hans snabbmåltid. Jag älskar hur han tar för sig när han har lagat sin rätt på 15 minuter och tar första tuggan och bara, alltså det är så gott. Alltså man blir så inspirerad, man blir så, han älskar mat. Ja. Han älskar mat så han vägrar skölja av den från händerna lite grann. Han fortsätter. Ja, han kan blanda sallad med händerna så här och sen så kan han bara och sen så gå till ugnsluckan och öppna den. Det är helt kletigt. Det bara rinner längs hela armen så här. Han försöker fortfarande hålla upp en handavtryck i hela köket. Jo, men och jag kan bli chockad över att det är som när man ser någon ha någonting runt munnen och man bara, men vad fan märker du inte? Alltså känner du inte att du har något runt munnen? Det är samma sak, så känner du inte att du bara har tre rätters rinnandes längs underarmen? Det borde man ju notera. Yeah. Ja. Förrätten. Gott. Janelle Monáe och Miguel med Prime Time. Nu blir det alldeles strax PP3 med Linnea Wikblad. Men först ska vi såklart ha P3-nyheter med Karro.